4167 eller R5231. En stålkula har radien 1,5. En kubikcentimeter stål väger 7,8. Hur mycket väger kulan? Här så har jag klistrat in. Så om vi tar från mitten där. Hit. Har vi radien är lika med 1,5. Och volym. Volym till en klot heter den här. Så vi 4 stycken multiplicerar med radien upp till 3 multiplicerar med pi. Det där med 3. Så 4 multiplicerar med 1,5 upp till 3 multiplicerar med pi. Det där med 3. Och det här är ungefär 1,5 upp till 3. Multiplicerar med 4. 13,5 dividerar med 3. Så blir det 4,5. Inte ungefär. Jag skriver lika med först. Exakt. Här är 4,5. Pi. Så. Jag glömde att skriva att det ska vara kubikcentimeter där. Okej. Då har vi. Hur mycket väger nu då? 4,5 pi. Multiplicerar med. En kubikcentimeter stål väger 7,8. Så 7,8 gram. Så har vi 4,5 multiplicerar pi. Multiplicerar med 7,8. Är cirka, inte exakt, 110 gram.